Youtube, vi är tillbaka här med en ny video. Det första videon på Svante Gaming Extra. Den här videon kommer dock upp på Svante Gaming också, men ja, i alla fall. Jag kommer en ny säsong, vilket är sjukt nice. Ja, och det jag tror kommer hända, det är Dusty Default. Default, alla default där, så det är bra jag är inne. Nej, men ja, där, det kommer komma tillbaks för att, så här, kan man säga, i säsong 10 trailer, eller jag vet inte vad det var, men jag var inne på Gulliga stream igår och skrev typ något, jag vet inte vad jag skrev, men typ såhär Dusty Default och bla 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 bla. Ja, så ja, då kan det kommer komma tillbaka för att det var så här, om man tittar i en av de här strålarna som kommer ut från sharepointen, hålen typ. Ja, då ser man att det är så här Dusty Default och att det är, vad heter det? Galax grej till mig. Så om du tittar på season 10s trailer så ser du galax, alltså att du flyger ut i galaxen. Och jag tror inte det är en slump att det blir så. Och sen Tomato Town kommer tillbaks och sen Wailing Woods eller något. Jag kommer inte ihåg vad det var, men något sånt. Så ja, det var allt för den här videon. Ja, kom ner på min Twitch live om jag inte är live på det här kontot på Svante Gaming Extra. Men följ båda de här kontona, så jag länkar i Svante Gaming i beskrivningen på Svante Gaming Extra och ja, Svante Gaming Extra på i Svante Gaming, så hej då.